Hon klarade sig precis. 47, 48 39. Jag hade en person nyligen som var på väg upp på gungan fast in på skulle. Och då hann jag precis bara skrika. Han tvärnitade och vände. Så jag fick inget fel. Jag det var också såhär supernära. Det var också det är bara att köpa på hela dagen.